Woohoo! Idag tänkte jag busringa mina YouTube-kompisar. Och det här är jag nervös för. Så jag kommer busringa dem på lite olika sätt. Jag tänker att vi börjar med Egon. Och han har läckt mitt mobilnummer på Twitter. Vad? Hej Egon, vad gör du? Jag sitter och kollar på intervjuer på Forbes-video. Egon. Vad? Det är skitmånga som ringer till mig. Jag frågade varför och det var någon som sa att du hade lagt ut mitt nummer någonstans. Fuck off. Det låg på Twitter i typ 10 minuter sedan tog du bort det, sa han. Vem sa det? Jag vet inte om det var någon som svarade, eller jag svarade i telefon. Ja, vi lagt upp det på Twitter någonsin, så sorry mate. Egon, du är ju falsk. Jag är vadå? Du är en falsk vän. En stark vän? Falsk? Ja, det är jag. Och jag hatar dig. Du hatar mig. Nice. Ska jag älskar dig då. Han gick på den. Nu ska vi ringa till pojken drömmer och säga att han tog mitt armband en gång. Hallå. Du, jag bara... du vet när vi var på haklipp för ett tag sedan. Du menar den enda gången jag var... Ja, nej. Vad sa du? Nej, ja, jag vet, ja. Då hade jag ett armband på mig. Sen märkte jag att jag var borta typ. Och igår på din story så såg jag att du hade det på dig. Va? Jag hade mitt armband. Du hade ett armband på din story igår. Alltså du har ju tagit det av mig. Alltså Mikaels... Sluta. Alltså det är inget att skratta åt. Du hade det på din story igår. Nu får du ge dig. Alltså du bara ljuger. Jag håller på med tungan. Wow. Jag älskar att alla går på mina busringar. Alltså wow, alla går på det. Nu ska vi ringa till Johannes och jag ska inte ha bra täckning. Hej, Nes. Hur... Men vi skulle ju... När vi... Men Johannes, jag tänkte på det där med en... Nät. När vi liksom skulle... Så... Manfred. Jag har lektion. Ja, hej då. Nej, men alltså jag märker att det är skönt för mig att alla går på mina prank calls idag. Nu ska vi ringa till Carl Stanley och se att alla hans videos är borta. Hej Carl, det är Manfred. Hej Manfred. Du, jag var inne på din kanal nu, så typ dina tre mest sedda videos var typ borta. Den hade bara försvunnit. Nej, kan de inte ha gjort. Jag vet, det är jättekonstigt. Men det kan inte få svinna videos från YouTube, Manfred. Va? Nej, men det fattar du väl själv. Nej, men det ligger ju här. Vadå? På min kanal. Ja, där! Ja, men okej. Okay. Då var det ingenting. Wow. Det är väl bara att dra slutsatsen att jag suger på att busringa folk. Men om ni vill så får ni gärna gilla den här videon. Om ni tyckte att det var lite kul. Jag vet inte. Och förlåt till alla som jag busringde, fast ni förstod inte. Men om ni inte visste det så är jag nominerad till Finest Awards. Det finns en länk nere i beskrivningen. Scrolla ner till årets YouTube-kanal. Rösta på mig så blir jag jätteglad. Det var allt. Woohoo. Men vi ses nästa måndag. Jag försöker ringa upp Carl igen för att säga att jag busringde fast, även fast han förstod det. Och han har typ blockat mig eller så bara lägger hon på hela tiden. Det blir så jävla... Wow. Jag kan inte bli sitt väg med mobil, jag tror han gick sönder hela.